Ja, ja. Jo, de duschar ni varje morgon. En söt tjej. Med handduschen. Det bara irriterar mig på, för det känns så kallt. Så kallt när jag är på det där över kroppen. Då river jag i och känner. Ja. Och den gör en press i choklad med viss fjäder. Och jag gör på ett par mackor. Det mesta är en elefant. Ja. Ja, det är skojigt. Mänskliga släktingar kan man säga. En inspiration. Jag känner att aporna jag hade något väldigt fint på väg, men jag fick inte fram det. Jag tror att jag hämtar inspirationen från hjärnan. Där har jag lagrat den. Mm. Om du skulle beskriva den tavlan för oss lite grann som du har gjort på väggen där. Ja. Vad vill du säga med den? Det är skapandet som kommer fram. Det är myror som arbetar där med livets poesi. Det är väldigt... Ja. Men jag kommer inte så långt med de här talarna. Länge nu, utan jag får nästan sluta med målaren. Den där är tjock i färg. Ja. Rekordtjock. Rekordtjock? Ja. Sån som kommer till idag. Är den här alltså från ny? Mm. Som du har gjort idag? Ja, just det. Den här talaren? Ja. Kan du berätta lite grann om den talaren? Mm. Ja, jag försöker hålla samma färgton i övermålningen. Men då hade jag också gubbe som böjde sig fram. Men jag försöker sätta dit åka igen där. I framljuset. Vad är det du känner att du vill förstärka nu? Huvudaxlar här, skillnaden. Pittan och kuken pickar inte med. Nu ser jag. Nu ska jag inte növa. Ja. Inte. Gick. Nej. Nu måste ju vara en. Jag beställer blodrött. Knallgut.
Hur mycket får man betala för sånt där konstverk? Ja, ett par tusen. Ja. Det här är nog värt en 20 000. 15-20 000? Mm. Ja. Förutom slutpoäng kanske mitt namn. Ja. Kul att du är med på. Nej. Nu ser man inte vad det står. Typiskt nog. Skulle du formulera din livserfarenhet i några visdomsord till tittarna, vad skulle du säga då? Ja. Erland Kullberg, 75, 75. Jag skulle säga att livet blommar ju mer man ser, ju mer man enklare man gör det på sig. Enklare man gör det på sig, desto mer blommar livet. Men jag tror också att tillvaron fordrar någonting av oss. Tunt och nydiga också. Nej, förresten, det gör det inte. Det blir ingenting. Men vi är platt färg. Man kan...